utan personligt ansvar. Lena Andersson, utan personligt ansvar. Natur och kultur. Prolog. Vid lunchtid en av de sista dagarna i april fick hon en blomsterhandel i Karlstad en udda förfrågan. En gerbera beställdes per telefon av en person som önskade ett annat namn än sitt riktiga på det medföljande kortet. Blomman skulle överlämnas klockan 18 till Skalateatern på Västra Torggatan 1. Instruktionerna var grundliga och detaljerade och burna av en ängslan för mankemang att uppdraget inte skulle utföras till perfektion. Det hela syntes ytterst viktigt för den inbringande personen. 6:10 promenerade en anställd från blomsterhandeln till Skalateatern i den kyliga vårkvällen med en inslagen gerbera och ett kort som löd. Copyright Lena Andersson 2014, Natur och kultur Stockholm. Sättning, Hanes, text och grafisk form. Tryckt i Lettland 2014. Första utgåvan, första tryckningen. Första utgåvan, första tryckningen. Första utgåvan, första tryckningen. Minns du mig? Hur skulle vi kunna glömma? Möt mig på Stora torget här i Karlstad klockan 22. Jag bär en prästkrage i knapphålet. Ilse. Klockan var snart 1. Och hon stod på en tvärgata från hans och inväntade ögonblicket hon skulle få ringa på dörren. Den där sortens kvinnor älskar jag väl inte, sa han. Hon var lugn inför mötet. Tror du han är upptagen på annat håll? Att tala koncentrerat om riktiga saker i flera timmar var något hon inte kunde misslyckas med. Sådant där trams sitter man inte på till sin man. Det enda vagt oroande var tanken på att missta den framtid som hennes längtan redan rätt sig att bo i. Om kvinnor väljer tillgängliga karlar slipper de hålla på att strutta och krumbukta sig på det där viset sedan. Är inte skådespelare kända för sina fruntimmesaffärer? Blomsterhandelsbiträdet la ifrån sig sin kniv och gaffel och sa: hon var så angelägen, ringde flera gånger och frågade om vi skrivit rätt på kortet och påminde om att hennes namn inte fick stå med utan det skulle stå Ilse. Minns du mig? Hur skulle vi kunna glömma? Möt mig på Stora torget här i Karlstad klockan 22. Jag bär en prästkrage i knapphålet. Ilse. Augustpriset, vinnare 2013. Blomsterhandlarbiträdet la ifrån sig sin kniv och gaffel och sa: Lena Andersson, Egenmäktigt förfarande, en roman om kärlek. Läs den, du kommer känna igen dig och alla du känner, Kulturnytt. Var det bra så, 1999? Du är alltså svensk, 2004. Duck City 2006, slutspelat 2009, förnuft och högmod 2011, egenmäktigt förfarande 2013, prolog. Ester Nilsson hette en människa. Hon var poet och essayist med 8 förtätade broschyrer bakom sig i 31. Med förödande exakthet förnam hon verkligheten inifrån sitt medvetande och levde enligt ambitionen att världen var så som hon upplevde den. Eller rättare sagt att människorna var gjorda sådana att det erfor världen så som den var om de bara var uppmärksamma och inte ljög för sig själva. Minns du mig? Hur skulle vi kunna glömma? Möt mig på Stora torget här i Karlstad klockan 22. Jag bär en prästkrage i knapphålet. Ilse. Hon visste att sökandet efter Ilse. Samma exakthet Ilse. I språket var en inlåsning, Ilse. Men sökte den ändå. Fem.
Eftersom varje annat ideal gjorde det för lätt för intellektets Ilse fuskare fem. Och smitare. Tryckt i Lettland. Sådana som inte var så nogräknade med hur fenomenen Ilse förhöll sig till varandra fem. Och representerades av språket. Ändå tvingades hon inse gång på gång att orden förblev ett närmevärde. Likaså tanken, som fast den byggd av systematiserade förnimmelser och språk, inte var så pålitlig som den utgav sig för. Det fruktansvärda glappen mellan tanke och ord, vilja och uttryck, verklighet och overklighet, samt det som växer i dessa glapp. Är vad den här berättelsen handlar om. Hon var på en gång generad och bestämd. Ganska besvärlig, men bad samtidigt om ursäkt för att hon satte oss i extra arbete. Det var rörande på något sätt. Men man undrar ju. Minns du mig? Hur skulle vi kunna glömma? Samtalet kommer här i Karlstad, juni. Klockan 22. Mannen på hans andra sidan frågade om han ville hålla ett föredrag sista helgen i oktober om konstnären Hugo Rask. Ilse, 5. Han arbetade med rörliga bilder och text i kombination. Fem. Som ansågs både storslagen och säregen. Tryckt i Lettland 2014. Ilse, 5. Tack, det var bara sanningen. Men man undrar ju. Sanningen, sa han. Det är den vi söker, både du och jag, inte sant? Så är det nog, sa hon. Hon uppfattade att det inträffade vid 37. Under de 5 år som hade gått hade hon publicerat ytterligare 4 tunna förtätade volymer text. 2 med antilyrisk lyrik och 2 filosofiska undersökningar. Beträffande kärleken hade hon varit i full och obruten verksamhet utan att dra på sig hämmande lärdomar. Mer precis ansåg hon att lärdomar av det slaget alltid måste balanseras mot risken för leda och tristess. Ett passivt liv styrt av rädslan för avvisningen och misslyckandet. Under de veckorna hade hon inte tänkt på något annat. Ilse, 5. Du är poet, sa han. Tryckt i Lettland, 2014. Vad vill du med din poesi? Ilse, 5. Få andra att se det jag har sett. Ilse. Man kunde också uttrycka det som att hon inte hade blivit cynisk. Att hon led av en särskild typ av naiv fördomsfrihet. Varje situation och person var ny. Måste bedömas från grunden och på egna meriter. Måste ges chansen att gå emot naturens diktat och göra det rätta. Under det senaste halvåret hade hon skrivit sin första pjäs som denna höst skulle sättas upp på Länsteatern i Västerås. Pjäsen skulle komma att ge hennes liv en ny vändning, men om det visste hon ännu inget. Stycket hette Tresamhet och var en sorgsen betraktelse över kärlekens våndor. Lidelsen rasade i henne. Ester Nilssons. Förbränningsmotorerna gick på alla cylindrar. Hon levde på luft. Ester upp Olof Sten. Hon åt inte och behövde ingen näring. Hon drack inte och kände ingen törst. För varje dag hängde byxorna lösare. Hennes kött brann och hon kunde inte sova. Hon hade börjat lägga mobilen i nattduksbordets låda. Och i förälskelsens hänsynslösa självupptagenhet begrep hon inte att mannen bredvid henne låg vaken i tyst raseri. Av hans sätt att möta henne tyckte hon att det klart framgick att han inte tillhörde någon särskild. På kvällen tog hon tåget hem. Vilket sammanträffande. Nerver och blodbanor. Tror du att de andra vill det? Jag vill det. Kom med. Tresamhet hade haft premiär i Västerås. Därför att du förälskade Hugo Rask och kom att våga ställa frågor som ingen annan skulle komma på tanken att ställa. I mitten av oktober ringde Olof. Varför hade jag tro det? För en tid sedan redan sedan dött vid 102. Sin storhetstid. Vilket? Olof behövde tala med galleristen för Ebbas räkning. När det gick därifrån frågade Olof vad hon tyckte om. Varför får du tro att jag är förälskad? Jag ser det på dig. Hyllningskören om egenmäktigt förfarande.
Högst 20 000 tecken och minst 18 000. Raknivs vass roman om kärlek. Då kan du flytta ut imorgon. Kom igen, Lena. Så här bra får man inte lov att skriva. Berätta. Har spritt sig från mun till mun. Han sa, estetiken är en moralisk handling. Hon sa, vad betyder det? Han sa, det betyder att estetiken, konsten i sig, har revolutionär kraft. Hon sa, oavsett innehåll. Och han sa, om den inte har det är det inte konst. Hon sa, det är alltså en definition. Han nickade. Hon frågade vad det andra då var. Som kallades konst, men inte var det. Därför att det saknade revolutionär kraft. Det här kommer bli en klassiker. Han sa, hantverk eller en klassiker skräp. Av den sort som läses och älskas och får hundöron och citeras och analyseras och ställs mot egna och andras tillkortakommanden. Katarina Berglund, kommunalarbetaren. Utan personligt ansvar. Lena Andersson, utan personligt ansvar. Natur och kultur. Efter nyår var han åter i Stockholm. Hon fick ett mejl samma dag. Natur och kultur, Stockholm. Om vi jobbar bra idag kan vi belöna oss med en middag ikväll. Omslag och illustration. Sättning, tryckt. Två små meningar och all ångest försvann. Första utgåvan, första tryckningen. Första utgåvan, första tryckningen. Ilse 5. Omslag och illustration. Sättning, tryckt. Första utgåvan, första tryckningen. För att verka som en levande människa företog hon sig saker. Försökte få till stånd aktivitet. Hon åkte till Paris. Olof tog notan som blev ganska dyr. Han sa... Varje morgon på sitt dystra hotell i Paris ställde hon klockan på 7 och gick ner och åt den franska frukosten för att därefter skriva i 2 timmar på rummet. De gick tillbaka till rummet. Esther kände sig proppmätt och alienerad, men det försvann i samma stund som de låg i varandras armar, vilket de strax gjorde och fortsatte med långt in på natten. Hon ställde alarmet och när det ringde slutade hon tvärt. Även följande förmiddag ägnades helt åt de erotiska njutningarna. När Olof låg ovanpå Ester och såg in i hennes ögon, där han inte kunde undgå det reservationslösa, viskade han till henne. Det här kommer aldrig gå. Jag är för tråkig. Du kommer tröttna. Sedan gick hon ut och promenerade, rörde sig planlöst genom staden och tog in atmosfären och lukterna. När benen blev trötta satte hon sig på ett café och läste. Några minuter då och då kändes det som att hon njöt av livet. Hon var en individuell varelse som kunde leva utan symbiosen. Tack för att du kom, sa han och höll om henne länge och vaggade de båda från sida till sida. Tror du vi ses igen? Det finns risk för det. Hon kände hans kropp. Det var hennes fördärv. När hans namn kom upp på displayen återvände allt hopp och nu fick hon inte bort det. Det kunde inte vara så, resonerade hon, att känslor från en annan människa försvann från en dag till en annan. Och känslor måste han ha haft. Annars skulle han inte lagt ner all denna tid på att träffa henne. Jag kan titta medan vi pratar. Var det skönt att komma hem? Gjorde jag? Nej. Sa hon vänligt. Självklart inte. Det var hemskt. Så du är i Frankrike? Stör jag, sa hon. Mot din bardisk i köket. Jag ser på Rapport. Är det bra i Frankrike, sa han. Hon tystnade i väntan på att insikt skulle drabba honom. Jag kan titta medan vi pratar. Var det skönt att komma hem? Han skrattade förlägna skrattet. Jag är hemma igen, sa hon. Äggad av maningen att kräva saker. Stör jag, sa hon. Jag förstår. Nej, självklart inte. Det var hemskt. Det gick 2 månader. Jasså, jaha, ja. Det var vår, smutshinnornas och skräpet i skrevornas tid. Det finns risk för det. Allt syntes i solens vassa strålar. Hon kände hans kropp. Det var hennes fördärv. Hon ville inte vara utan den, fastän hans påfrestande ambivalens var ständig verksamhet. Till och med avskedets stund. Sorg kan inte vara akut hur länge som helst.
Tack för att du kom, sa han och höll om henne länge och vaggade dem båda från sida till sida. Var den god? Var det trevligt? Frågade någon av de andra om oss, om dig och mig? Tack för dina brev, sa han. De var väldigt fina. Det kan jag inte säga, nej. Jag minns inte vad jag skrev, sa hon. Det var länge sedan. Konstigt. Varför skulle vi prata om det? Vi har väl inget förhållande? Nej, varför? Men vi är seriösa. Vi skulle ha ett seriöst förhållande. Om det har ingen annan att göra. Det har vi verkligen gjort. Usch då. Den älskades enda vapen är som en sluta stock. Älska. Som en stock. Kommer minns du att du var hemma hos mig i vintras? Kommer du sova bra? Det är klart jag gör. Jag ska gå och lägga mig snart. Kommer du ihåg vad vi åt? Det kommer inte jag. Du bjöd på kyckling i en gräddig sås. Har du ätit middag? Crème fraîche med vitt vin och gruyère-ost. Inte så mycket växter i den, precis. Calzone. En rödaktig rätt var det. En sån där rulle med smältost som rinner ut. Nej, det var paprikapulver i, sa hon. Med lite organoflager ovanpå. Det var paprikapulver som gjorde rätten röd. Var den god? Var det trevligt? Det var gott. Konstigt. Hade jag inte en stol med mig också? Nej, varför? Har du kvar den? Jag har tänkt lite, sa Ester. Den sitter jag på varje dag. Usch då. Fint att jag bidragit med något i alla fall. Så kan man förstås se det. Jag har aldrig förstått varför du låg med mig 3 gånger efter månader av krumpukter och sedan bara försvann. Jag har varit älskarinna förr. Jag tänker aldrig, inte vara det igen. Jag har aldrig förstått hur du kunde göra så och varför du aldrig ville prata med mig när jag bad om det. Du får välja nu, sa Ester. Det är ingen idé att jag försöker förklara. Nu kommer säkert något obehagligt. Jag ska in på systemet, sa han. Följ med. Vi kanske kan sänka volymen. Orden ekade och skramlade. Hon visste att hon inte var beredd att sätta kraft bakom den i form av avstående, vilket gjorde dem värdelösa. Olofs raseri kom hastigt på raseriers vis. Ska jag göra slut med Ebba nu på en gång? Eller vad då? Ikväll? Eller vad fan menar du? Ska jag ringa henne nu? Eller vad är det du ber mig om, va? Han fick tanken att låta absurd. Förresten var det absurt att tanken var absurd. Hon sa att Olof haft ett halvår på sig att fundera. Vadå ett halvår? Fundera på vad? Hon hörde en tvekande hostning varpå han sa, fundera på vad? Ångerfull över utbrottet. Du skulle fundera på dig och mig. 3 dagar förflöt. 3 dagar av slask utomhus och förstämning inombord. Jag ger dig all tid du behöver. 3 dagar förflöt. 3 dagar av slask utomhus och förstämning inombords. Jag ger dig all tid du behöver. 3 dagar. Jag ger dig all tid du behöver. Slask och förstämning. Det är sommar snart. Då försvinner du iväg, va? Olof hade varit ute efter kravlöst sex och Ester borde lämna honom. Jag avskyr sommaren, sa Ester. Den analysen fann Ester både grund och konventionell och dessutom felaktig eftersom sex hade varit det svåraste att få med honom på. Hon bytte ämne och hejdade en impuls att förklara och försvara. Kravlöst sex. Ester gick ofta på bio denna sommar, flydde in i det livsfegas tempel och det ljusskyggas lokaler. En eftermiddag... Jag talar om kärlek, sexuell och mental. Tvåsamheten är bara ett symptom på närheten det innebär att älska. Och så från ett dygn till ett annat kom ett nytt ljud i löven. En bortglömd vasshet i luften. Det var hösten som skickat ut en första trevare. Äntligen skulle den lössläppta sommaren övergå i disciplineringens och återtågens tid. Tiden då det harmoniska återvände från sin sommartvisten. Omslag och illustration. Och de ensamma blev mindre ensamma. Sättning. Tryckt. Första utgåvan, första tryckningen. Första utgåvan,
första tryckningen. Hugo Ester hade inte hört sedan en fågel bröt nacken mot hans fönsterruta en av de sista dagarna i maj. Omslag och illustration. Sättning. Tryckt. Ett första mail. Utgåvan. Första tryckningen. Ett mejl kom från Hugo Rask. Hon hade varit övertygad om att de aldrig mer skulle höras. Vad skrev då Hugo till Ester efter denna långa tystnad? Inför resan dit handlade Ester ljusa vårkläder och ljusa skor. Den lördag hon skulle resa var hon så uppfylld av oroliga förhoppningar att hon inte fick något vettigt gjort på förmiddagen utan gick ut och sprang 7 kilometer för distraktionens skull. Det fysiska gick med automatik. Det krävde ingen disciplin, ingen karaktär, ingen större självövervinnelse. Det var ren vana. Han skrev att han tänkte på henne när han läste en artikel i tidningen häromdagen. Det var ren vana. Och att han igår opererade bort menisken i knät. Vi får vara försiktiga. Knät, deras gemensamma kroppsdel. Det som hon hade fått röra vid innan hon fått ta i honom. Jag ska inte sitta i någon lobby. Och jag ska gömma mig. Han skrev också en rad om riksdagsvalet som just varit och beklagade resultatet, meddelade att han arbetat hårt och intensivt på sistone och inte kunnat vara social på länge. Angående kvällen. Jag ska inte sitta i någon lobby. Jag ska inte sitta i någon lobby. Väninnekören sa, det har gått för lång tid. Om han ville dig något skulle han visa dig det. Ester vände väninnekören ryggen. Den förstod inte. Jag trodde du förstod. Men du tror väl inte på mirakel? Förstod vad? Det blev november och en dokumentärfilm om Hugo Rask höll på att färdigställas. Han bjöd in henne till en förhandsvisning för att hon skulle komma med synpunkter på filmen. Han behövde hennes kritiska blick och skarpa hjärna, som han sa, till filmen kunde ännu klippas om. Författare. Priset. Önska. Mot. Det känns väldigt okritisk. Dagens. Omslag. Författarfoto. Hösten gick. Dagarna vandrade. Timmarna rörde sig fortare nu. Ty Ester Nilsson hade gett upp hoppet igen. Ester Nilsson satt ensam kvar. Några dagar före jul gick hon på en julfest. En stor tillställning dit alla som yttrat sig offentligt om landets kulturklimat var bjudna. Hon stod och rörde bland mandlar och russin när hon såg honom stå borta vid väggen utan sällskap. Det hade inte slagit henne att han kunde vara bjuden. Det var mest journalister, akademiker och författare. Han mötte hennes blick, höll kvar den. Du skickade in med flit. Tycker du om sån här mat? Du skickade med flit in. Tycker du om sån här mat? Du skickade med flit in ett gift mellan dem som aldrig slutar sippra. Tycker du om sån här mat? Du skickade med flit in. Han synade tallriken som om han såg maten först nu. Sa, är det inte samma gamla inoljade antipasti som vanligt? Du skickade flit in med. Hon skrattade högt. Du skickade flit. Jag tror jag är pacifist faktiskt. Jag har kommit fram till att det är det bästa i långa loppet. Även om man då blir invaderad, ockuperad, för sin frihet fråntagen, blir förslagvad. Men Olof mår ju bäst förslavad. Då. Men Olof mår ju bäst förslavad. Då. Men Olof mår ju bäst då. Man ska inte ens försvara sig. Men Olof mår ju bäst då, sa hon, när kopplet är kort och han får tydliga befallningar inifrån och utifrån. Det kanske är människors villkor. Han är till sin fördel när han helt saknar medel. Inifrån och utifrån. Ja. Det var som att försöka springa ikapp sin egen skugga. Var? Inifrån och utifrån. Ja. Hela tiden finns du i mig. Det är inte sant, det stämmer inte. Du är med mig hela tiden.
Hela tiden finns du i mig. Det är inte sant, det stämmer inte. Var? Du är med mig hela tiden. Var? Hela tiden finns du i mig. Det är inte sant, det stämmer inte. Du är med mig hela tiden. Var? Hela tiden finns du i mig. Ibland. Människor är inte så små som man tror. Och inte så stora heller. Varför njuter du av att plåga mig? Jag måste passa på att fråga dig en sak, Olof. Ditt beteende mot mig är ofta avsett att såra och skada. Ja. Varför njuter du av att plåga mig? Ibland. Hela tiden finns du i mig. Tycker du att jag är kritisk? Det är inte sant. Det stämmer inte. Ibland. Det är inte sant. Det stämmer inte. Var? Du är med mig hela tiden. Ja. Hela tiden finns du i mig. Ibland bara. Det är inte sant. Det stämmer inte. Jag tror att jag sa någonting annat egentligen. Men just nu struntar jag i vad det var. Esther var bara trött. Inom en timme ringde Olof och undrade varför hon inte besvarade hans sms. Hon såg hur Hugos ansikte befann sig. Hon sa att det inte fanns något att svara på. Han undrade om de skulle åka till Hellas i det vackra vädret. Esther sa att hon inte var upplagd. För hon var trött. Esther var bara trött. Nu ska jag inte lägga på, tänkte hon. Tålamod. Vara svalkande, tillitsfull och frihetlig. Bara vänta tills han hör av sig. Dropp, dripp. Men inte riktigt ännu för Esther Nilsson. Det blev nyår. Dropp. Hon tänkte positivt. Dropp. Det blev 13 här. Dripp. Hon tänkte långsiktigt. Men inte ligga på. För Esther Nilsson. Tålamod. Vänta dripp, in. Dropp. Inte ligga på. Dripp. Vänta in. Men inte riktigt ännu för Esther Nilsson. Vänta in. Dripp, dropp. Rinner tillit, livsglädje och lycka bort. Tripp, dropp, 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 tripp. Men inte riktigt ännu för Esther Nilsson. Det var ingen rättighet att bli älskad. Tripp, dropp, dräneras kärleken. Tripp, dropp. Till slut är nötningen större än fräschören. Till slut är frånvaron och förändring samma sak som stagnation. Till slut är man klar. Till slut minskas värdet till och med på det ovärdeliga. Dripp, dropp, rinner tillit, livsglädje och lycka bort. Dripp, dropp, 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 tripp. Vill du ha ett glas vin? Men inte riktigt ännu, för Esther Nilsson. Ett glas plockades fram och vin hälls upp. Den råa kölden låg stilla mellan husväggarna. Och hur hon än klädde sig var det för kallt. TVn stod på och de två, Eva Stina och Hugo, talade med lojt förakt om programmet som visades. Vinet var surt och svårdrucket. Om Olof ville bli av med henne hade han svarat annorlunda. Började hon tänka. Ja, det är nog bäst att vi inte har kontakt mer. Skulle han ha svarat då. Eller, du har rätt. Det här fungerar inte. Men så svarade han inte. För han ville inte kapa. Det snöar. Där stod. Jag förstår ingenting. Han sträckte fram det mot henne. Hon tänkte inte förklara sig. En försenad julklapp, varsågod. Esther Nilsson reste vid denna tidpunkt i Oslo för att lansera den norska utgivningen av ett språkfilosofiskt essäbok och skrivit för ett par år sedan. Hon reste utan glädje eller intresse. Sa det som behövde säga. Gjorde vad hon skulle. Men brydde sig inte om vare sig det hon gjorde eller om språkfilosofi. Hur då tänkte på mig? Den intresserar henne bara som verktyg för att tolka Olof Stens språk. Hon bodde på en hotell Continental mitt i Oslo i ett stort rum med tjocka gardiner och fluffig säng som var alldeles för bred för hennes ensamhet. Det regnade oavbrutet. Vistelsen varade i 2 dagar. Olof var borta. Och det var hon som tagit bort honom. Det hade varit lättare om det hade varit han som tagit bort henne. Då hade det inte funnits mycket att diskutera. Men han hade skrivit, jag förstår ingenting. Som om han faktiskt inte ville bli av med henne. Kanske hade han inte bestämt sig ändå. Olof var en del av hennes liv på samma sätt som en inoperabel cancertumör blev en del av hjärnan. Avlägsnade man det som löpte amok åkte annat vitalt med. Jag förstår ingenting. Lena Andersson, Augustpriset, vinnare 2013.
5 år har gått och Hugo Rask är lagd till handlingarna i Ester Nilssons arkiv när hon möter skådespelaren Olof Sten. I publiken sitter konstnären själv, hänförd, och de två möts för första gången efter föreläsningen. Olof gör ingen hemlighet av att han är gift, men börjar samtidigt träffa Ester. Egenmäktigt förfarande är en berättelse om hur mycket vi är beredda att bedra oss själva i vår önskan att bli älskade. Men också om hur svårt det är att inte utnyttja människors svaghet och hur brutalt resultatet blir. Det är en detaljstudie i makt och besatthet. Rolig och smärtsam om vartannat. En briljant, rak kniv, knivsvass roman om kärlek. Aftonbladet. 5 år har gått. 5 år har gått och Hugo Rask är lagd till handlingarna i Ester Nilssons arkiv när hon möter skådespelaren Olof Sten. Olof. Ester Nilsson är poet och essayist. Olof Sten. Och en förnuftig människa i en förnuftig relation. En dag får hon en förfrågan om att hålla ett föredrag om konstnären Hugo Rask. De inleder en relation som samtidigt inte är en relation, enligt Olof. I publiken sitter konstnären själv, hänförd. Och de två möts för första gången efter föreläsningen. 5 år har gått och Hugo Rask är lagd till handlingarna i Ester Nilssons arkiv när hon möter skådespelaren Olof Sten. Ett slags kärlekshistoria inleds mellan Ester Nilsson och Hugo Rask. Banal i sin enkla grymhet, storslagen i sin fullständiga hängivenhet. 5 år har gått och Hugo Rask är lagd till handlingarna i Ester Nilssons arkiv när hon möter skådespelaren Olof Sten. Egenmäktigt förfarande är en berättelse om hur mycket vi är beredda att bedra oss själva i vår önskan att bli älskade, men också om hur svårt det är att inte utnyttja människors svaghet och hur brutalt resultatet blir. Ester köper en bil så hon kan köra Olof kors och tvärs över landet. Hon har blivit älskarinna. Det är en detaljstudie i makt och besatthet, rolig och smärtsam om vartannat. Utan personligt ansvar är den fristående fortsättningen. Sveriges rikes lag, 8:e kapitlet, 8:e paragrafen. Den som olovligen tager och brukar eller eljest tillgriper något dömes för egenmäktigt förfarande. Detsamma ska gälla om någon utan tillgrepp genom att anbringa eller bryta lås eller annorledes olovligen rubbar annans besittning eller och med våld eller hot om våld hindrar annan i utövning av rätt att kvarhålla eller att taga något. Egenmäktigt förfarande är en berättelse om hur mycket vi är beredda att bedra oss själva i vår önskan att bli älskade. Men också hur svårt det är att inte utnyttja människors svaghet och hur brutalt resultatet blir. 5 år har gått och Hugo Rask är lagd till handlingarna i Ester Nilssons arkiv när hon möter skådespelaren Olof Sten. Av Lena Andersson. Natur och kultur. Omslag och illustration. Sättning. Tryckt. Första utgåvan, första tryckningen. Var det bra så, 1999? Du är alltså svensk 2004, Duck City 2006, slutspelat 2009, förnuft och högmod 2011. Var det bra så, 1999? Copyright Lena Andersson 2013. Du är alltså svensk 2004. Du är alltså svensk 2004. Natur och kultur, omslag och illustration, sättning, tryckt. Första utgåvan, första tryckningen. Ester Nilsson hette en människa. Hon var poet och essayist med 8 förtätade broschyrer bakom sig vid 31. Egensinniga enligt vissa, lekfulla enligt andra. De flesta hade aldrig hört hennes namn. Vi får se tiden an, sa Olof. Vi får se tiden an. Han tittade ut genom de mörka fönstren med något bekymrat över den konkava näsan. Den rundade höga pannan och de lustiga myntinkasten till ögon. Han var både lätt och tung, reslig och klen på en gång. Vad menar du så, Ester? Vad är det du säger nu? Varför du tror det? Jag vet inte vad jag vill. Det är mitt problem. Jag vet inte vad jag vill. Vad får dig att tro att jag är förälskad? Du kanske kan vara min terapeut. Jag ser det på dig.
Det är nog oundvikligt. Det kan du lita på. Vinflaskorna höll andan och Ester vågade inte vrida huvudet utan bara ögonen. När allt stod på spel gällde stramhet och små åthävor. Högst 20 000 tecken och minst 18 000. Lämning om en vecka. Vad är oundvikligt? Att vi ligger med varandra igen. Jag har ingenstans att bo. Vi får se tiden an, sa Olof. Vi får se tiden an. Imorgon när jag kommer hem från jobbet ska du vara ute. Och allt började från noll. Det var hans livsparadox och dilemma eftersom det var omöjligt per definition. Där satte de sig i en soffa. Axel mot axel och lår mot lår. Hon märkte att hon var utsvulten och köpte en vegetarisk korv i kiosken vid Hotel Mornington på Nybrogatan. När det var uppäten var klockan prick ett. Hon väntade 2 minuter till, gick ut på hans gata och fram till hans hus. Ringde på, han öppnade. Kramade henne tafatt och flackade med blicken. Minns du mig? Hur skulle vi kunna glömma? Möt mig på Stora torget här i Karlstad klockan 22. Jag bär en prästkrag i knapphålet. Ilse. Finns det vegetarisk korv? Ilse. Det visste jag inte. Under den kommande veckan arbetade Ester på artikeln till grottan. Hon gjorde det i samma rusiga tillstånd som hon för en månad sedan i en annan tideräkning skrev föredraget om honom. Texter söker sin rytm. Det kräver sin tid. Men vid en viss punkt är en text klar även för den som är beredd att arbeta hur mycket som helst på den. Det är när den har distanserat sig från sitt upphov så mycket att varje läsning förvånar och klarheten rinner fram. Säkert. Men han både vill och vill inte, än så länge. Jag förstår inte vad du pratar om. Under återstoden av våren hade Ester snusdosan bredvid sig på skrivbordet när hon arbetade. Jag hade ju deadline. Prisen torkade. Är den bra? Frågade han när han öppnat paketet. Innehållande romanen Maj, en kärlek av Jan Myrdal. Olof strök alltså runt hennes port. Skickade tomma sms, talade med henne, genom ting och tecken. Han ville uppenbarligen inte mista henne, utan stå i en tämligen innerlig men outtalad kontakt, utan personligt ansvar. Enastående, sa Ester. Utan personligt ansvar, Lena Andersson. Utan personligt ansvar, natur och kultur. Prolog. Efter nio var hon åter i Stockholm. Hon fick ett mejl samma dag. Nu är jag tillbaka. Om vi jobbar bra idag kan vi belöna oss med en middag ikväll. Det är du och jag som borde åka till Rom. 2 små meningar och all ångest försvann. Men nu är det som det är. 2 små meningar och all ångest försvann. Du säger det som att du vore ett hjälplöst offer för livet och dess framfart. När du talar om ditt äktenskap med Ebba är det som att du talar om årstidernas växlingar. Eller dödens oundviklighet. Det är som om du drabbades av livet hela tiden. Av din fru. Du bara åker med. Du äger ingen gaspedal, bara broms. Och kanske trivs jag med att vara sån. Och bara äga broms. Så du är nöjd med ditt liv. Det måste jag nog säga, ja, faktiskt. Olof nickade eftertänksamt åt sina ord, sin nöjdhet och sitt liv. De hade kommit in på hotellrummet. Ester la sig på sängen och väntade på att Olof, som satte sig i stolen och började dricka rödvin, skulle komma och lägga sig bredvid henne. Allt var exakt likadant som på hotellrummet i Arvidsjaur. Hennes iver och hans förhalande med fraser som att de hade hela natten på sig. Han böjde sig fram och pussade hennes kind. En distinkt, kärleksfull puss. Den var för övrigt nära släkt med frasen att se tiden an. Det var också en puss som visste något om otillräcklighet. Han stod stilla, tvekande innan han gick. Ointaglig. Jag är ju vidöppen och läcker som ett såll. Vad menar du?
kärleken behöver ord? Jag vet inte. Jag bara tänker på dig som ointaglig. Men i längden blir det ingen kärlek utan ord och ingen kärlek med bara ord. Kärleken är en hungrig best. Svår att komma in på livet, bortvänd. Den lever av beröring, upprepande, försäkringar och ögat som ser in i ett annat öga. Vill du vara min älskarinna? När ögat är väldigt nära, det andra ögat ser inget av ögonen, någonting. Frågan var så bizarr att Ester nästan genast glömde bort den. De hade slutat prata i den stund då kropparna började. Som de satt där och pratade ringde telefonen. Kärleken behöver ord. Det här är helvetet. Inom 10 sekunder ringde den igen. Det här är helvetet. Var finns ett sådant? Andades hon fram. Med tungt hjärta. Esters flämtande andetag blev kortare och varmare. Ett stort slott ska vi ha. Med springbrunnar och bolster i sängen. Det var en sådan dag då hon inte kunde skilja på tanke och känsla. Men jag kan väl komma upp till Stockholm ibland och träffa dig, sa Olof. Jaså, du är här. Ester skärskådade hans ansiktsuttryck för att se om han drev med henne. Du menar under sommaren? Komma till Stockholm bara för att träffa mig? Ja. De satt tysta med fågelsången. Deras kroppar möttes igen. Men något var fel. Något var hela tiden fel. De satt tysta med fågelsången. Deras kroppar möttes igen. Men något var fel. Något var hela tiden fel. Det är inte värt det, kände hon. Det är alltid värt det, tänkte hon. Han ville bara inte inviga henne i sönderfallets solka detaljer. Det hedrade honom att han gjorde så, tänkte hon. Det är inte värt det, kände hon. Tack, Ester. Vi hörs snart. Vi hörs. Hon satte sig och åt i hans kök. Aldrig har människohand rört. Hon tittade på hans tidningshögar, så fyllda av hopp, och blev svartsjuk på dem. Gamla, gulnade tidningar sparade han på. Men henne slösade han bort. Världen var viktigare. Hon kände sig ledsen där hon satt i hans vita, döda kök. Och Sonja Åkessons rader kom för henne. Jag söker en sund själ i en sund kropp. Jag har sparat minst 100 Dagens Nyheter och tänker verkligen en dag ordentligt följa med i debatten. Jag ser ett nytt krig rulla fram över de svartvita sidorna. Jag sprang ut i den tidiga skymningen och ville sträcka handen genom himlen men skyndade tillbaka hem för att inte bränna vid potatisen. Ensamt är ett kugghjul bara en taggig, stillastående artefakt utan uppdrag och riktning. Det går det också, men för rörelse behövs det två, och för att kugghjulets inneboende potential och syfte ska förverkligas. Tyvärr fungerar även 3. Mekaniskt sett fungerar det rent av utmärkt. Det var omöjligt. Det hela var subtilt och det var meningen. Så småningom skulle Ester komma att vänja sig vid Olof Stens negativa bejakelser och bli deras mest erfarna exeget. Styrka och duglighet väcker beundran, men inte kärlek. Det brustna hos människan är det som inger kärlek, men det brustna räcker inte. Det måste kompletteras med autonomi och självdistans. Sprickor skapar ömhet, men förr eller senare alstras aggressioner av det som väcker ömhet. Nej, det gör det inte. Den rena bristen är genom sin hjälplöshet lika omöjlig att älska som den stålskota styrkan. Det gör inget. Du kan ringa på klockan 3 på morgonen, om så skulle vara. Hennes andning var kort. Hon hade tryck över bröstet hela tiden. Jag ska träffa min son ikväll. Vi ska ut och äta.
Hon hade tryck över bröstet hela tiden. Kommer du? Klart jag vill vara med dig, sa han. Ja, gör det. Jaha, ja, bra. Kommer du? Det är länge dit, över en vecka. Kommer du? Turnén går fort och våren går fort. Ja. Vad händer då? Vi får se tiden an lite. Det där uttrycket igen. Vi får se tiden an lite. Det där uttrycket igen. Har vi? Nej, jag sover. Nej, ibland är det svårt att se hur saker hänger ihop. Jag tänkte att du var på fest, sa han. Jag har smsat också. Och hon svarade ringt. Inte. Jag har smsat också och ringt. Det fanns för mycket att säga för att säga något alls. Jag har smsat också och ringt. Vad bra. Klart jag vill vara med dig, sa han. Du blir ju så jävla arg lördags. Jaha, ja, bra. Och du kan inte alls förstå varför jag var arg. Vad händer då? Det är olika saker. Vi får se tiden an lite. Kvinnan i Malmö. Vi har all tid i världen, du och jag. Har vi? Kvinnan i Malmö. Blir hon aldrig arg? Kvinnan i Malmö. Hustrur som vill förstöra förälskarinnan och maken gör klokt i att ringa sin man hela tiden, sa Ester. Det hjälper verkligen. En rispa uppstår, en liten trötthet i materialet. Och brytningar och brott utgörs av många små risper och trötthet. Så ring, hustrur, ring! Om ni vill underminera relationen mellan er vankelmodige make och hans älskarinna. Ring ut det nya och ring in det gamla. Jag har smsat också och ringt. Olof tog en stor klunk av vinet och silade det genom snuset. Du låter verkligen bitter. Jag har varit förtvivlad hela veckan. Mina själ är blott allt för goda. Vad var det du skulle tänka på? Vadå? Jag talar med någon precis nu. Någon som kan sånt här. Någon professionell. Att de samlar på Ittala-glas. Så du ska åka till glasriket med mig och köpa Ittala-glas till din fru? Ingen aning. Och vad bad hon dig att tänka på? Så passion är inte kärlek i din värld? Att de samlar på Ittala-glas. Jag ska inte köpa glas till någon. Om du är ledsen får du gå och tala med någon. Blir du sur nu? Blir hon aldrig arg? Sa Ester. Imorgon ska jag åka runt i glasriket. Vem? Att de samlar på Ittala-glas. Kvinnan i Malmö. Så du ska åka till glasriket med mig och köpa Ittala-glas till din fru. Jag ska inte köpa glas till någon. De stod på trottoaren utanför restaurangen. Jag måste ringa SJ före tågets avgång, sa hon. Han gungade från en fot till den andra. Trampade rastlöst. Vid beställningen hade hon tvekat men valt ombokningsbar. Ester skulle gå. Hon undrade hur det kom sig att det hela tiden blev krockar. Var det slump? Eller fick han kalla fötter? Och ringde Ebba och bad henne komma för att få en ursäkt bok. För att verka som en levande människa företog hon sig saker. Försökte få till stånd aktivitet. Hon åkte till Paris. Tror du kvinnor har ett sjätte sinne? Så Olof på det sätt han talade när han var kontaktsökande. Ett misstag förbryllade henne. Nej, det tror jag inte. Däremot vet jag att vi haft det här samtalet om kvinnor förut. Ett misstag förbryllade henne. Inte ett dugg. Det enda som är konstigt är att du väljer att vara röd för vinden. Du kunde ha bett henne att inte komma. Jag måste lägga på och ringa SJ. Men varför vill han bli fysiskt intim med henne om han inte vill ha närhet? Och varför de långa, intensiva samtalen under månader av förberedelser? Hon förstod inte. Jag förstår inte.
En gång föll hon för frestelsen och sände ett sms. Hon fick för sig att den gemenskap hon kände i sitt inre var verklig, alltså ömsesidig. Det kom inget svar. Och så var även de små skärvorna av oberoende förödda och resten av veckan blev sämre. Först trodde jag att det var scenteknikerna som skojade med mig. Men de visste inte vad jag pratade om. Då ringde jag Ebba och frågade om hon hade skickat blommor från någon Ilse. Det var hoppet som ställde till det. Som dövade minnet av skammen och ångesten och fick henne att chansa på att allt var annorlunda nu. Du ringde mig igår, sa hon andäktig och rädd. Gjorde jag? Sa han vänligt. Igår kväll. Det var konstigt. Du måste ha ringt upp. Den måste ha ringt upp av sig själv i fickan. Sedan de ätit fortsatte de hem till Ester där de omgående gick till sängs. Inte ett ord sades om Gerberan nu heller, och Ester kände att hon måste föra den på tal för att syresätta den sista resten av vakuum som dröjde sig kvar mellan dem. Nej, som sagt, det måste ha varit ett misstag. Så hon frågade om Olof möjligen hade träffat Ilse på sistone. Kanske rent av i Karlstad nu i veckan. Måste hon inte vara ganska gammal vid det här laget? Nu var hon hemma. Inte sedan katastrofen inträffade hade han föreslagit något sådant. Och självklart var det inte av misstag som telefonen ringt upp henne. Det var för osannolikt. Han längtade också. Olof låg kvar i sängen, djupt inne i regin av sin pjäs och sin roll i den. Han sa, Ebba blev väldigt överraskad när jag frågade henne. Det tror jag det. I sitt upphettade tillstånd förmådde Ester inte att se att yttranden kunde vara lätta som aska och lika förkolnade. Det ströddes ut lättjefullt, föll, singlade. Ord var inte tunga monument över avsikter och sanningar. De var ljud att fylla tystnader med. Enligt kulturens narrativ hörde romanser våren till. På sommaren var man gift och rensad i skafferiet. Olof följde noga alla angivelser och scheman. Det verkade i hans psyke och han satte dem i verket. Mallarna gav stadga åt det lösa och oklara i honom. Nu var det snart vår igen. Han gav ifrån sig ett hummande ljud inför intimiteten under uppsegling ville avsluta. Enligt kulturens narrativ hörde romanser våren till. Hon hörde allt hon behövde höra för att slutgiltigt förstå att hon måste gå sin väg och aldrig mer fundera över den här mannen. Men hon fick inte in vetskapen i autonoma insiktssystemet. Den stannade på ett ytterligare plan där bortförklaringarna livnar sig på vad som finns att få tag i. I den eviga striden mellan insikt och hopp vann hoppet, eftersom insikten kostade för mycket att införliva och hoppet gjorde det lättare att leva. Naturen bytte om till middagstoalett. Jag tänkte fråga om vi skulle äta middag. Träden klädde sig i mörkret och gult, prickigt och spräckligt. Längst ute vid Djurgårdskanalens mynning såg löven ut som marsipanbakelser, medan jorden, gräset och stenarna höll sig till sina sobra färger. Det gick 2 månader. Det var vår, smutshinnornas och skräpet i skrevornas tid. Det var mitten av oktober. Allt syntes i solens vassa strålar. Sorg kan inte vara akut hur länge som helst. Det var vardagskväll. Det gick 2 månader. Det var vår, smutshinnornas och skräpet i skrevornas tid. Allt syntes i solens vassa strålar. Jag sa att vi nog skulle gå ut allihop. Sorg kan inte vara akut hur länge som helst. Esters promenader tog henne dit ut ibland. Det gick 2 månader. Det var vår, smutshinnornas och skräpet i skrevornas tid. Allt syntes i solens vassa strålar. När Ester ställdes inför sådana underkastelse idéer om det omedvetna frågade hon sig varför det komplicerade kärleken så. Det rådde ju inget tvivel om att mötet med en annan människa kunde utgöra hela skillnaden mellan misär och välbefinnande. Att detta existentiella faktum var en beklaglig biologisk nyck, en tillvarons horör, gjorde det inte mindre sant. Så kan inte vara akut hur länge som helst. Det som
Det som var... En ny vecka började för Olof och Ester. Det som var livsavgörande för henne hade varit ett tidsfördriv för Hugo. Det skulle bli deras sista. Under korta stunder betraktade hon denna tanke. En ny vecka började för Olof och Ester. Det skulle bli deras sista. Följande morgon reste Olof tillbaka till Gävle och telefonen förblev tyst i 4 dagar tills Esters ringde på torsdagen. Sedan avförde hon den för att härda ut. Rickard, den tredje. I april skrev hon 2 långa brev som hon skickade med posten. Hon ville förklara sig och förstå. Hon ville formulera det hon känt och varför hon handlat och trott som hon gjort. Ville säga att hans agerande hade format hennes. Att ingen agerar utan att också reagera. Att han hade gett henne goda skäl att göra sina antaganden. Jag är långsamäster. Upplott är svåra för mig, det vet du. Vi får se tiden an. Vi har hela livet på oss. Hon väntade sig inte svar och fick inget heller. Hon passerade stadshuset med de smärtsamma tankarna roterande runt. Jag är långsam, Ester. Uppbrott är svåra för mig, det vet du. Vi får se tiden an. Vi har hela livet på oss. Det förekom dagar då livet var outhärdligt. Uthärdligt. Och smärtpunkten krympte till ett knapp nåls. Huvud. Stilen är tidlös, exakt och lätt. Korsar Söderbergs molande kärlekssorg. Korsar Söderbergs molande kärlekssorg. Hon sprang sina 5 pass i veckan. Våren fortskred. Hon hade ett ansenligt antal mil i benen sedan nyår. Sent i maj satt hon på ett café på Östermalmstorg. Det var inte för att det låg nära Kommendörsgatan som hon hamnat där intalade om sig. Eller det var det förstås, insåg hon. Utan personligt ansvar. En kristen långhelg stundade. Lena Andersson. Utan personligt ansvar, natur och kultur. Ester la ifrån sig boken på bordet med pärmarna uppåt. Natur och kultur, omslag och illustration, sättning, tryckt. Första utgåvan, första tryckningen. Natur och kultur... Omslag och illustration, sättning, tryckt. Första utgåvan, första tryckningen. Är det lika bra som jag minns den? Prolog. Hon reste på fredagmorgonen. När hon promenerade hem från centralen på söndagskvällen, 2,5 dygn senare, tryckte den ena av de nya kängorna så elakt mot hälsenan att det kändes som att senan skulle gå av. Smärtan höll i sig i 4 dagar. Då ställde hon undan kängorna i en skrubb och de kom aldrig mer till användning. Det gjorde ont i Ester bara att blinka och svälja. Ta på dig mössa nästa gång. Jag kan inte säga emot, sa hon. Det rann ut i sanden. Han skrattade. Blev det ni 2 sen? Under en tid hon dog i cancer. Vem? Vem är hon? Ester. Vad gör hon? Som jag, men med Zäta. Hennes mor var från Ungern. Hon på långt bort? Nej, senare. Här om året bara. Vad hette hon? Vem är hon? Ester. Vem? Som jag, men med Zäta. Vi har känt varandra i decennier. Blir det ni 2 sen? Hon dog i cancer. Hon bor långt borta. Det rann ut i sanden. Jag måste ringa SJ före tågets avgång, sa hon. Annars får jag inget tillgodokvitto på biljetten. Jag tycker om att åka tåg. Vid beställningen hade hon tvekat men valt ombokningsbar. Hon undrade hur det kom sig att det hela tiden blev krockar. Jag tycker om att åka tåg. Naturen visste vad det var för månad på samma sätt som kroppen visste sin ålder. Esters själslandskap blev om möjligt ännu ödsligare i det starka hårda ljus som våren förde med sig. Som var våren. Du har livet framför dig.